Ursäkta. Jag måste be dig att inte fotografera folks ansikten här på platsen. Vi har satt som regel att inte fota folks ansikten. Jag står långt ifrån. Ja, men ändå, det är folks ansikten som kommer med på de fotorna. Och de har inte möjlighet att samtycka till att få med på de bilderna. Vi befinner oss på en allmän plats. Ja, fast vi är ändå liksom bett av respekt för folk här. Det finns också barn och så här. Och barn får man inte ens foto på allmän plats. Så. Barn som går på universitetet? Nej. Men barn som går förbi. Barn som är i fälten. Så. Men vi befinner oss på en allmän plats. Så att det finns ingen film och fotobruk på allmän plats. Nej, men vi ber dig snällt och trevligt att inte fotografera folk. För att de inte har möjlighet att samtycka till vart de bilderna hamnar och hur de sprids. Så det är en säkerhetsfråga för oss som är här. Det är en annan sak att du framför de åsikterna. Det är en helt annan grej. Filmar du nu också? Ja. Får jag fråga varför du filmar när vi diskuterar det? Jag menar, detta har varit som en artikel i GP och jag är bara här och bevakar på avstånd. Jag har inte varit inne på området gräsmattan här. Jag har bara varit utanför. Okej, varför filmar du just nu? Vad är meningen med? Det är för min säkerhet. För din säkerhet? Ja. Är det vi två som är problemet? Eller nej, absolut inte. Varför men det du känner dig otrygg och hur kan vi hjälpa dig med det? Nej, det dök upp 4 andra personer helt plötsligt. Vill ni gå en liten bit? Men jag är nöjd. Du kan gå här. Så att vi har pratat mer lugnt och fint. Vi dök upp 4 andra personer som gick bakom mig. Nej. Allt är okej. Ha det bra. Ha det bra. Jag väljer själv när jag vill gå. Tack. Vi löser det. Jag väljer själv när jag vill gå. Ja, vi hade ett fint samtal. Det där var helt onödigt. Ja, men det var inte riktigt vi som ropade. Och jag sa att jag är nöjd. Jag var på väg. Mm. Så det var helt onödigt att fälla en sån kommentar. Vilken? Han bad mig liksom avlägga sig. Ungefär som att han bestämde när jag ska gå eller inte. Om jag får vara här eller inte. Ja. Jag sa redan innan han bröt in med sitt samtal. Jag är på väg, jag är nöjd. Tack och hej. Ja. Så det var helt onödigt. Det var ett jättefint samtal, men det var onödigt. Förstår du att han kanske... Jag var långt ifrån. Ja. För att jag vill inte vara nära. Nej. Så jag såg skylten. Ja. Och sen var jag nöjd när jag hade pratat med er. Och jag ville gå. Ja. Men han fällde en helt onödig kommentar. Yes, och sen löste vi situationen tillsammans. Tycker att mina reportage är intressanta och vill du se fler reportage? Det är väldigt tidskrävande och för att jag ska kunna fortsätta behöver ditt frivilliga bidrag. Du kan stötta kanalen genom att bidra via Patreon, PayPal eller vanlig banköverföring. Alternativen finns i beskrivningen nedan.